Tjena, nu ska vi titta på lägesmått. Och vi ska titta på tre stycken olika lägesmått. Det första är medelvärde. Och allmänt så kan man säga att för att beräkna ett medelvärde så kan man först räkna ut summan av alla tal man har. Och så kan man dela det med antalet tal. Vi ska titta på ett exempel senare så ska vi se hur det blir. Det andra lägesmåttet är median. Och medianen det får vi när vi hittar det tal som hamnar i mitten. När talen ställs upp i storleksordning. Det är viktigt att vi ställer upp talen från det minsta till det största. Och sen så hittar vi medianen i mitten. Och ett specialfall är att om två tal står i mitten. Då är medianen medelvärdet av dessa talen. Om vi har ett jämnt antal tal. Så hamnar det mittersta värdet mellan två tal. För vi kan inte hitta ett tal i mitten när vi har ett jämnt antal tal. Vi ska se ett exempel på det också. Typvärdet. Det är helt enkelt det vanligaste värdet. Så det värdet som är vanligast det är vårt typvärde. Vi ska titta på ett exempel här. Här har vi ett diagram. Med som visar hur många gånger människor har varit på bio den senaste månaden. Och längst ner så har vi då antal biobesök. Från 0 biobesök till 5 biobesök. Och sen så beroende på hur många personer som har varit på besök i olika gånger då, så har vi en frekvens på vänstersidan. Från 0 till 6. Det är vår frekvens. Den har vi där. Och frekvensen här är alltså antal personer. Så här gäller det ju då att kunna läsa av det här diagrammet att 5 personer har varit på bio 0 gånger. 3 personer har varit på bio 1 gång. Och så vidare. Okej. Okay. Om vi då får uppgift att beräkna ett medelvärde. Alltså ett värde. Hur många gånger personerna här har varit på bio i snitt kan man ju tänka då. Medelvärdet för antal biobesök i månaden. Då får vi tänka summan av talen delat med antalet tal. Och i det här fallet då så blir summan av talen blir antal biobesök. Det är det vi måste lägga ihop först. Vi måste hitta så många biobesök som det har gjorts. Och så får vi dela det med antal deltagare. Då får vi ett medelvärde. Och för att hitta antal biobesök och när man har ett sånt här diagram då får vi hitta det i staplarna. Den vänstra stapeln kan vi då tänka 0 gånger 5. För det är 5 personer som har varit på bio 0 gånger. Och så får vi tänka plus 1 gånger 3. För att det är 3 personer som har varit på bio 1 gång. I den stapeln har vi ju 3 biobesök. I den tredje stapeln så är det 4 personer som har varit på bio 2 gånger. Då blir det 2 gånger 4. Och så vidare. Så alla staplarna kan vi räkna ut så. Den sista stapeln det är 1 person som har varit på bio 5 gånger. Då blir det 5 gånger 1. Det är alltså 5 biobesök i den sista stapeln. Då har vi hittat alla biobesöken, antal biobesök. Och så får vi då dela det med antal deltagare. Och för att veta hur många deltagare det är så får vi titta på hur höga staplarna är. Den första den visar 5 deltagare. Sen visar det 3 deltagare. Och så 4. Och så 2. Och så 5. Och så 1. Och om vi då räknar upp täljaren för sig och nämnaren för sig. Täljaren den blir 42. Nämnaren den blir 20. 42 delat på 20, det blir 2,1. Så medelvärdet är alltså 2,1 biobesök per person. Det är alltså medelvärdet. Typvärdet, det var ju det värdet som var det vanligaste. Och här kan vi se att 0 och 4 är de vanligaste värdena. Det är 5 personer som varit på bio 0 gånger och det är 5 personer som varit på bio 4 gånger. Så här får vi alltså att typvärdet det är 0 och 4 biobesök. Det är alltså 2 typvärden. Medianen.
Det var ju det mittersta värdet. Och för att hitta det mittersta värdet är alltså antal biobesök. Vi har från 0 biobesök upp till 5 biobesök. Men vi måste skriva ut, vi måste tänka alla biobesöken här. Så vi har ju 5 stycken nollor. Vi har 3 stycken ettor. Men för att slippa skriva ut alla nollor, alla ettor, alla tvåor, alla treor och så vidare. Och sen hitta det mittersta värdet. Så kan vi titta på 20 här. Vi vet att vi har 20 stycken biobesök. Förlåt, 20 stycken deltagare. Alltså vi har 20 stycken deltagare. Då ska vi hitta den mittersta deltagaren. Mittvärdet blir besökare 10 och 11. Här har vi ett jämnt antal besökare. Och mitten här hamnar ju egentligen mellan 10 och 11. 10,5. Men eftersom vi har hela besökare här så får vi då ta besökare 10 och 11. Och dela dem på 2. Och om vi tittar på staplarna nu så ser vi att där har vi 5 stycken nollor. Vår femte besökare har besökare 1 till 5 har 0 biobesök. Besökare 6 till 8 har 1 biobesök. Så när vi har gått de 2 vänstra staplarna så har vi gått förbi 8 stycken besökare. Och där kommer vi till besökare nummer 10. 5 plus 8 plus 2 hamnar vi på 10. Och det är alltså vårt första stopp och vårt andra stopp blir där. Där har vi besökare nummer 10 och besökare nummer 11. Och eftersom de är lika, de har 2 biobesök, både besökare 10 och besökare 11, så blir medianen 2 stycken biobesök. Om man tycker det är väldigt svårt att hitta medianen på det här sättet när man har ett diagram, så kan man göra så här också, och det tar lite längre tid, men det kanske blir lite enklare. Om vi vill räkna ut medianen då, och det här är ett alternativ sätt att titta på det. Så skriver vi upp 5 stycken nollor här. Och det gör helt enkelt för att vi har 5 stycken personer som har sett det 0 gånger. Vi har 3 personer som har sett BO en gång. Då blir det 3 stycken ettor. Vi har 4 stycken personer som har sett BO 2 gånger. Då blir det 4 stycken tvåor. Det är 2 som har sett det 3 gånger. Då blir det 2 treor. 5 stycken har sett det 4 gånger. Och 1 person har sett det 5 gånger. Så då blir det... Nu glömde jag en 4 där. Ska jag se. Det ska vara 5 stycken 4. Så. Och en 5. Nu har vi skrivit upp alla personers biobesök i stigande ordning från 0 till 5. Och för att hitta medianen då så ska vi hitta det mittersta värdet. Och mitten har vi där. Där har vi 10 stycken siffror på vänster sida och 10 stycken på höger siffra. Och mitten hamnar då mitt mellan 2 siffror. Då får vi ta plats 10 och plats 11. Där har vi plats 10 och plats 11. Detta är alltså 10:an. Och där har vi 11:an. Plats nummer 10 och plats nummer 11. Vi adderar dem. Egentligen så gör vi så att vi adderar dem och delar med 2. Då får vi 4 delat på 2 som är 2. Och eftersom de har samma värde här så blir medianen 2. Så medianen blir 2. Det är det mittersta värdet. Så här kan man också göra, men då får man skriva upp allting i en lång rad i stigande ordning. Men det går också bra. Medianen är lika med 2. Tack, hej!